Nu kör vi, Fiski. Hej! Hej! Vi ska hoppa. Det var länge sedan. Ja. Vi glömde typ bort det. Alltså vi gjorde två videor och sen så bara... Jag vet inte vad som hände. Nej. Och vi glömde tydligen Paddockön när vi var här. Så vi får börja här. Då kan vi inte ha det. Ja. Nej. Vad, tänkte du bara shoppa kläder eller tänkte du shoppa hästar idag också? Jag vet inte. Jag tänkte nog... Jag kan ju kolla lite när vi rider förbi. Och sen så gör vi en separat video. Där vi köper hästarna. Yes. Men vi börjar med, oj då, shopping här. Oj, och lätt var att kolla benlinder på våra hästar. Åh nej, nej, vi får ju byta hästar. Ja, det här går inte. Varför är vi så tröga? Jag vet samma sak. Jag vet inte. Jag vill ju kolla på de här benlinderna. Jag har inte dem, men jag tycker de ser fina ut. Men jag vet ju inte, är det inte de som det är... Nej, men det är väl, är det inte de som är en färg när man tittar på de här och en färg när man har dem på hästen? Jag vet inte, alltså jag tycker det är så svårt att matcha just blått. Och så har jag en blå outfit, wow. Men alltså det syns på min outfit, men nu ser ju du kanske inte mig för jag är i butiken. Jag har ju typ 15 nyanser av blå. Varför är du i hemstallet? Byta häst! Men då får jag också byta häst. Ja. Men alltså just blått och lila i spelet tycker jag är jättesvårt för att jag tänkte alltså, på riktigt ta transporten hem. Nämen. Wow! Blått och lila tycker jag är svårt för det finns ganska mycket i spelet. Men det är helt olika nyanser. Det är samma sak med orange. Mm. Eller typ alla färger egentligen jag tänker efter förutom typ svart. Och vit. Mm. Vilken häst ska jag ta då? Varför jag står det en stackars ensam Connemara där? Det är ändå för när jag gjorde Connemara-tävlingen. Connemara, den vill att du ska ta den. Ska jag ta den? Ja. Okej. Men min partymås måste följa med. Nej just det, jag hade ju ingen partymås. Jag hade en vanlig tråkmås. Tråkmås! Okej. Jag lämnar den här hästen, annars kan jag glömma att jag ska lämna den. Take two. Ja men lite så. Nej, vi bara kör här. Hallå? Så. Men vad har det hänt? Ja, det är helt annorlunda. De har typ fel ekon. Ja, men visst är det. För jag har för mig att jag har tittat på dem innan och bara, åh. Och sen så är det helt andra. Och bara, vänta va? Men de är ju rosa. Ja, alltså de är typ, visst är de så här typ rosa, lila, nästan lite ljungfärgade. Ja, och så på ikonen är de blå. Ja. Det här är helt fel. Men jag tror att det har varit så sedan den butiken kom. Helt ja, ärligt. Det har det säkert. Och jag var så nöjd när den här butiken kom för att man var ju tvungen att göra uppdrag på Paddockön för att kunna köpa Shabby Chic-sättet. Och det är ju ett av dem jag använder mest, i alla fall av de bruna sätten. Ja. Man var ju tvungen att bygga rykte för att ha köpt det. Och jag behövde typ bara göra uppdrag i någon dag eller två. För jag hade ju gjort juluppdragen varje dag tidigare. Och då är det att man stickar strumpor med henne. Oj, ja. Nu tycker min häst att den är en sån här bil i ett showroom. Den bara, jag ska snurra. Alltså vad är det här? Alltså de är ju blåa. Det är inte vi som är färgblinda, visst är de blåa? De ser blå ut på ikonen. Och sen så är de rosa. Men alltså de, ja nej, jag vet inte vad jag skulle använda dem till. Alltså den här shabby chic-schabraket, alltså visst det är väl lite fint. Men jag vet inte vad jag ska matcha det med. Men det är som med typ alla grejer här. Den här getingsaren och tränset. Det trodde jag att jag ägde helt ärligt. Det har jag köpt. Ja. Det kommer vara så här i början. Jag bara, nej jag ska inte slösa. Vi ska äta starcoins på saker och sen så kommer jag bara, jag ska ha allt. Ja, när man väl har släppt, då rämnar alltså shorts dammluckorna. Och kjol använder jag ju aldrig. Nej, alltså... Nej, man får så mycket också. Nu snurrar han igen. Alltså jag älskar att min mås bara sitter där och tittar när det snurrar och bara, ja, han sitter så här och viftar med ena foten. Han bara, jaha, ja. Nej, alltså, jag hittar ingenting jag vill ha här. Vart kom vi fram till att vi skulle nu? Vi ska ta gård. Just det, det glömde vi. Men vi åker transport dit, va, nu när man kan åka överallt här. Ja. Ja, det kan vi göra. Oj då. Vad hände där? Inget. Det fanns ju ingenting att fastna i. Det var en trappa. Men. Oj, vänta, jag missade transporten. Så, där, nu. Det är inte lätt för oss, tante. Men ska vi åka till stallet först? Ja, så det tycker jag. Och så jobbar vi oss inåt. Mm. Fast det är väl bara en butik i stallet? Tror jag. Nej, två tror jag. Eller jag vet inte. Jo,
Jag minns inte. Alltså det känns som att varenda gång jag är i gård, jag springer bara dit för att göra banorna och sen ja, drar jag härifrån. Ja, samma här. Jag kollar typ aldrig här, men det kan ju finnas lite guldkorn shoppingmässigt. Mm. Jag är så glad när gård kom. Det var ju första området som öppnades. Alltså? Ja, alltså första utöver Silverglide och det här. Ja. Och jag var så glad när det öppnades. Jag bara, det är så mycket att utforska. Jag kommer ihåg när jag först kom in. Ja. Men oj. Gud, det här var ju fina grejer. Men alltså min häst vill inte... Åh, oh, gillar jag bruna med grönt pannband. Min häst vill inte bete sig. Så. Mm. Åh, det är så här gammal modell. Alltså jag tycker att den här vårsaden är så fin. Den är så söt. Den vita? Ja. Men när ska man använda den? Ja, men det är ju just det. Den är jättegullig, men den är inte snabb. Men alltså ja, den är väldigt söt. Den har samma färg som vit choklad typ. Va? Vad heter du för choklad? Den är ju rosa. Ja, men vit... Helrosa. Vänta, det kanske finns fler. Den heter vit vårsadel. Ja, men den är ju vit och ja. Rosa. Ja, ja. Den är lite så här vit choklad. Hallon. Åh, vad jag blir sugen på glass nu. Tror du jag kan matcha ihop någonting till det här? För jag är lite sugen på att köpa det, alltså. Det är en utmaning, men du är bra på att göra outfits. Jag ser faktiskt. Det som en utmaning här nu. Vi köper den. Do it. Jag kör på... Det har redan spårat. Mörkblå sadeln, den behöver jag. Alltså den här, det som heter mönstrat schabrak, är det bara jag eller ser det ut som en matta? Schabrak. Jag har köpt den för jag kan inte se den. Den. Alltså jag tycker den ser ut som en matta. Är inte den som ser ut lite som en western pad typ? Mm, jo, men med mönster som en matta. Den här köpte jag. Det blir jättefint. Trendset. Det finns en salen som matchar till det. Den tror jag har. Det var typ så här den stora grejen ett tag innan, alltså innan gallerian och allt kom. Aha, när det inte fanns så mycket utrustning. Mm. Alltså gud, ni var så svältfödda förr på saker. Ja, alltså de som börjar spela nu, de kommer aldrig förstå kampen och göra en snygg outfit när det inte fanns någonting att köpa typ. Alltså jag minns fortfarande när Moreland-setet kom. Och alla bara, oh my god, det är matchar och är tävlingsbart. Och så nu är folk bara, det kom bara hästar och utrustning och uppdrag i den här uppdateringen. Och man bara, du, nu! You know nothing! Typ. Lite så. Åh, oh, vilken bra placering. Blå benlinderna var ganska varför är inte vi och, vänta, hallå? Jaha, du vet. Ja, det finns ju grejer här då. Jaha. Vad är det på rosetterna? Är det... Alltså, jag vet inte. Kycklingar, eller? Alltså, jag tror att det är fåglar. Jag vet inte. What? Min häst vill bara sova. Och jättekonstigt ut. De här benlinderna var ju lite fina, men det är också så här att jag vet inte om jag har något annat i den nyansen av blått. Och det känns så ovärt precis. Att köpa det. Men man skulle ju kunna ha det som accent, liksom. Ja, jo. Jag köper dem. Jag tänkte precis säga att svansrosetter använder jag aldrig och så har jag på min häst. Åh, alltså de här. Så mycket färger. Oj, oj, oj. Hoppa i den här butiken. Alltså jag försöker tänka att det är kul med färg, men det ska ju vara användbart också. Alltså vänta, oj, nu, så här grejer. Kan vi nog inte stå. Nu, nej, jag ser ingen faktiskt. Ser något. Så. Nej, jag ser ingenting. Min häst vill inte gå... Hästis... Nej! Sådär ja. Oj, nu blev han kränkt. Oj, vad grönt. Ja, det var ju lite mer färgglatt innan. Alltså det finns en sadel som jag tror matchar till det här som heter sommarträn. Så jag är rätt säker på att den heter typ hoppsadel eller något liknande. Den är blå i två olika nyanser. Men det här är ju inte... Det är ju ingen snabbhet i det här. Chilifilt. Den var lite fel. Gyllebladets fel. Det var lite... Alltså min mås stör min shoppingupplevelse. För att han kör upp huvudet bakom så jag bara, varför är det grått på bakvalvet? Jag rider fram lite, jag ser inte grejerna. Så, nu. Alltså det är så mycket som är fint som jag skulle vilja ha men som inte matchar till någonting direkt. Nej, precis. City-sadel och... Ja, det matchar inte alls. Var det inget trend som matchar det här? Alltså den som heter City Sadel, jag tycker den är rätt fin ändå. Den gråröda. Sadel. Gråröd, nu ska vi se. Sadel. Ja.
Jag tyckte den var lite för... Det ser lite solblekt ut kanske. Ja, men den är ju så här köpt begagnad. Ja, det här funkar. Var det snyggt? Jag släpper min mås. Han är jobbig. Dålig natursadel tillsammans med... Nu är han och flaxar i huvudet på mig istället. Oh, den kanske var med killings. Yes! Åh, oh, engelskt linne. Kolla här! Jag har ett sätt. Ja! Passar ju bra! Fint. Ja, fast det ska. Alltså förr så tyckte jag att man såg folk som sprang runt med så här korta linnen mer. Alltså de som är typ lite såhär magtröjaktiga, crop-top-aktiga. Ja. Fast de är lite längre än... Ja, jag vet inte vad det tänkte vara. Men nu, alltså det känns ibland naket. Det känns så kallt. Mm, det är ingen höjdare kanske. Alltså jag älskar att när de har gjort alltså om grafiken lite, att det är mer textur på allting. Alltså även de gamla sakerna, det är så mycket tydligare nu. Ponylinne! Jag tror... Nej, jag ägde inte det. Alltså jag behöver ju det där. Tänker du, ska du betala 73 starcoins för det? Nej, där? Jag ska köpa det för 7100 shillings. Åh, herregud. Sluta döma mig, låt mig vara den jag vill vara. Åh, jag dömer det inte, men bara lite. Herregud. Men alltså, titta vad gulligt det är. Det är pony, och den stegar, och det är stjärnor. Vita silverglade-handskar, de var väldigt fina. De brukar använda som dressyrhandskar när jag gör allt. Väldigt, väldigt krämiga ut. Krämiga? Ja. Alltså, jag är så bitter, för det finns ett uppdrag där man hjälper... Och vad heter hon? Felicity, med hennes häst som heter Summer Breeze. När man kollar, man måste typ, alltså man ska hämta några örter eller någonting. Alltså det här är ganska tidigt när man kommer in i Furgrow. Och man, alltså för Summer Breeze är sjuk av någon anledning, så ska vi ge honom någonting. Ja. Och då får man en jättefin tröja. Aha. Som är svart med en rosett på sidan, likadant som den här som heter lila rosett-tröja, fast den är svart med en vit rosett. Aha. Och det är också en sån här grej som är borta för mig. Och jag är helt 100% säker på att jag inte har sålt den. Och jag tycker den är jättefin, så jag är jättebitter. Och jag vill inte ha rosa eller lila. Eller jag kanske vill ha den rosa. Nu när jag tänker efter. Fast jag vet inte vad jag ska ha den till. Det är lite nästan så här att de grejerna jag tror att det skulle kunna matcha till, jag behöver typ ta med dem för att titta. Mm. För att se vad som... ljusrosa cowboyhatt. Den var inte fin. Kolla, jag köpte handskarna. Ja, de är jättefina. Mhm. Jag skulle vilja att det kom mer chaps. Och mer västengrejer. Men alltså, de får gärna utveckla dem lite. Alltså, jag tycker de är snygga ändå, för det har kommit så väldigt tidigt i spelet. Om du kollar hur mycket detaljer och så det är på dem. Men det kanske kommer nu när de ska göra, alltså släppa nya Lisa. Mm. Det hade ju varit drömmen om man kunde köpa deras grejer. De är så fina. Ja, men det måste man ju få. Annars startar vi en protestlista. Det är arg. En namninsamling. Åh, det finns en sån här dekorationsshop här borta. Alltså, kolla min mås. Där! Han är jätteglad. Han har varit i garderoben jättelänge. Åh, han bara, egentligen får jag komma ut. Ja. Bebisbajsfärgade benlindor. Jag bebisbajsbrun. Ett bebisbajs. Bebisbajsbrun. Alltså, jag vet att det här har de typ sänkt pris på jättemånga grejer, för att det var många av de här som var dyrare förr. Och nu blir de billiga. Köpa. Nej, men det var bara en dag som det var liksom så här bara, har ni sett hur billigt allting är i Fiskebyn med dekorationerna? Och vi bara, wait! Och så var det bara en massa. Alltså, den här blåa svensrosetten är lite söt. Alltså, manrosetterna tycker jag tar upp så mycket. Det känns som att det skulle störa hästen. Ja. De tar upp så väldigt mycket. Det hade varit roligare om de satt typ mitt i manen eller typ, alltså, ja, inte på tränset. Nej, men ingenting här för mig. Han nosade på blommorna, vill äta dem. Ge mig mat. Ska vi hoppa här uppe först innan? Okej, vi hoppar till den här uppe. Yes. Hur rider du med din häst egentligen? Du rider rakt igenom trappan. Kolla då. Men vad gör du? Länsstyrelsen har varit på mig. Men... Nej, men... här uppe är det bara grönsaker, va? Grönsaker också. Ja. Nej, här är en dekorationsshop. Ja, men ja, det finns en butik, men det är en dekorationsshop här. Börja med den. Åh, vet du vad vi kan göra? Fiski. Va? Ja. Man kan ju spara håren nu. Vi kan ju titta om vi tar fina frisyrer. Ja, vad kul. Det måste vi göra också. Alltså, de här benlinderna, nu ser ju inte du, men de är vita och svartrandiga. Alltså, jag tror jag vill ha dem igen, för jag vet att jag hade dem
innan, tror jag. Jag använde dem rätt mycket och sen så slutade jag med det. Och sen så behövde jag dem igen. Åh, men gud, det här var ju faktiskt väldigt fina grejer. Vad tittar du på? Jag tittar på tröjor. Jag har bara köpt 4 saker. Jag har också köpt 4 saker. Åh, jag hickar. Man ska inte dricka kalldricka innan man ska spela in video. Varför lär jag mig aldrig? Står jag i vägen för dig nu? Nej! Och de här tycker jag är fina. De som heter röd seglartröja och grön seglartröja. Det finns en blå med. Den har jag. Den har jag också. Jag gjorde det till någon outfit, tror jag. Det finns ju skor som matchar till. Och de jag är måste jättefina. Ha de här, båda två. De är jättefina. Vad är det här? Det är den där med ett ankare på. Det är också en sån här grej som... Men det är ju typ en magtröja. Ja, alltså den är jättefin och jättedetaljerad och så. Men jag kommer ju aldrig använda den. Gröna seglarbyxor. Jag tror jag har de röda och blåa. Alltså keps borde jag använda mer i spelet, för de är faktiskt rätt fina. De är väldigt söta. Jag borde ha den här röda kepsen till min röda tröja. Det här linnet var väldigt trippy. Vilket linne? Blått designerlinne. Blått designerlinne, ska vi se. Alltså jag vet inte hur jag ska kunna stå för att det ska synas bra. Det är lite sån där stil jag brukar ha ju. Jag kan tänka mig det här på en klänning på dig. Ja. Alltså i verkligheten kanske inte på din karaktär. Jenny, kan vi pausa en sekund? Ja. Så nu fortsätter vi. Yes. Jag vet inte vad vi tittade på senast innan Fiske utropade en paus. Seglar, tröjor och trippiga linnen. Ja. Alltså grejen är att jag gillar ju den här hatten. Högsommarhatt. Det är också en grej som jag tycker är lite tråkigt. Det finns väldigt få turkosa grejer som matchar ihop. Alltså det är väldigt lite turkos i spelet egentligen. Då har jag köpt den, för jag kan titta. Jag vill ha den. Vill ha. Köp den. Alltså gud, vilken fin outfit du har. Min outfit? Ja. Ja, tack. Spekterad. Tröjan var riktigt fin. Alltså jag tror att den är typ köpt i gallerian. Kanske. Ska jag köpa den när vi kör en till shoppingvideo? Ja, men vi kommer få göra en separat galleria, för det är så stort. Ja, kom, vi måste titta på frisyrerna! Oh, men vänta, jag har ju inte tittat på dekorationerna! Nej, men det har jag gjort. Jag springer härifrån nu. Det var inget här jag ville ha ändå. Nej, alltså varför är jag så dum i huvudet jämt? Va? Va? Vänta, vart tog du vägen? Jag sprang bort till den andra frisörsalagen när det var en precis där jag stod. Aha, men jag tar den här uppe vid maten. Smink också. Alltså det är så kul att man kan spara nu, tycker jag. Oj, vad konstig min karaktär ser ut. Det är det bästa de har kommit på. Faktiskt. Alltså hon är helt jag älskar den funktionen. Bästa. Det är typ lite liknande det jag har. Åh, vad söta. Det är en trollslända här inne, hallå. Nej men gud, vilka söta hästsvansar. Alltså det här sminket är så gulligt. Jag hade nog haft om det hade varit för att man fick blåa läppar. Precis som man varit ute i kylan. Det här är väldigt coolt. Jag behöver det. Skicka till förrådet. Alltså det här är det bästa när man ska spela typ serier. Alltså det var så jobbigt innan. Skicka till. Ja. Nej, jag glömde titta på frisyrerna. Åh, vad söta. Och jag måste ju köpa fiskeflätor igen. Åh, just det. Du och dina flätor. Ja. Alltså jag önskar faktiskt att det kom nya frisyrer som var liknande de gamla. Alltså typ, ja, nu ser ju inte du. Men de här som är korta med typ en snedlugg. De tycker jag är väldigt fina, men de är så väldigt bulliga. Det ser ut som att de inte passar huvudet riktigt längre. Nej. Det ser ut som någon har lagt på dem typ som en hjälm. Men gud, vad sött det här röda håret var. Ja, det röda håret. Ja, det är lite så här jordgubbsblont. Det ska jag köpa. Alltså jag älskar de här korta, spretiga frisyrerna. För de är så snygga när man inte har hjälm på sig. Ja. Alltså de är väl snygga med hjälm också, men de syns ju inte så vidare mycket. Oj, vad konstig jag såg ut i det här sminket. Jag har ingenting runt ögonen och bara knallrosa läppar. Jätteskummigt. Vart är svår? Jag vill ha nya frisyrer. Alltså helt nya. Ja, gärna lite det långa, jättekul. Lockiga, alltså den här färgen är så snygg. Den är typ röd, brun, burgundy-ish. Jag vet inte. Bakgränden här, va? Jag är bakgränden.
Ja, jag kommer ju också. Alltså jag vill ha den här hårfärgen på riktigt. Den är så fin. Alltså på mitt riktiga hår. Det är den här långa som är den första av de långa liksom. Så första av de långa. Ah, oh, ja, vad fint. Och flätorna hade de ju jättegärna fått göra om, för att nu är det liksom som, det är som när man var liten och satte typ 1000 hårsnoddar i håret, så det var bara så här bullar emellan hårsnoddarna. Ja. Det här är oanständigt. Va? Jag ser igenom tröjan på min karaktär. What? Det här? Det kom här. En trollslända. Ja, men den var hos mig också, den bara hallå. Hej, får jag vara med? Mamma. No. Du stör. Please leave. Och vad coolt det hade varit om de hade gjort lite så här verklighetstrogna dreadlocks typ. Då hade jag blivit glad. Och lite mer, alltså det här håret är så smetigt. Alltså gud vad äcklig hon ser ut. Kolla hon tjejen. Kolla hennes ögon. Ja men det var fun fact. För några år sedan så kom det en bugg som gjorde att typ massa av karaktärernas ögon såg ut så där också. Det var inte alla som fick den buggen, men vissa. Så de var helt smetiga hur länge som helst. Och sen så de fixade det som tur var. Jag måste springa upp och titta i den andra också. Ja, do it. Jag köpte två hår där. Jag ska gå hit. Och sen ska vi ner och shoppa på bryggan med. Ja, det finns ju massa butiker där också. Mm-hmm. Jag tycker att Jasper borde ha en butik där han sålde tuggtobak och piper. Åh, vad kul! Våra gubbveckor hade blivit så mycket bättre. Ja, om alla kunde gå det var ju med... samma smink här. Ja, precis. Kolla det längst till höger. Man ser jätteskum ut. Ja, men alltså, jag tycker alla... Ja, men jag har nog köpt några här, för det är ju tomt i mitten. Ja. Ja, men du menar det som är typ bara röda läppar? Ja, man och är ingenting. Helt platt ju. Ja, det ser jätteskumt ut. Åh, jag tycker det påminner om den här i Narnia. Hon, drottningen. Ja, isdrottningen. Mm. Ah, där sa du någonting. Fast inte röda läppar kanske, men ja. Alltså de här frisyrerna. Ja. Men alltså tänk om de gjorde nya flätor som verkligen såg ut som hår. Istället för de här. Åh, vet du vad jag tänker på när jag ser de här flätorna? Nej. I alla fall de här typ röda. Jag tänker ju så här i typ tecknade filmer när det är hundar. Och... Ja, och det är typ korvkedjor. Mm-hmm. Ja, precis. Exakt. Åh, vad fult. Korvhår. Kom, vi går ner till bryggan. Okej. Nej, vänta, jag ramlade. Ah! Vad rider du som en vettvilling? Jag vet inte. Oj, nej, hallå. Prr. Så. Här har vi massa grejer. Nu jäklar ska vi. Hallå, ja. Här ska jag stå. Men alltså, okay. Det här är så svårt för man ser lite. Ju inte. Alltså, jag vill ju se rakt framifrån. Så. Jag fixar. Så, nu ser man. En hatt. Och vilka snygga sneakers. Bruna segelskor. Mm. Coola ridbyxor. Coola också. Coola ridbyxor. Åh nej, de är gräsliga. Alltså, så stalljacka. Alltså på riktigt, titta i... Alltså där benen går ihop. Alltså typ skrevet på karaktär i de där byxorna. Och säg att det inte ser ut som... Och vad heter den? Ett småkrypsliv. Samira. Vilka byxor då? Coola ridbyxor. Alltså jag tycker man ser ut som en insekt. Alltså benen, du måste... Ja, nej men gud vad äckligt. De ska vi inte ha. Insektskrev. No. Galant dressyrhatt. Och stalljacka var ju rätt fin. Ja men det är de som, jag tror jag äger alla dem. Den är rätt standard. Nej, och så har jag inte den bruna. Fast den tror jag inte jag skulle använda. Den köper vi. Alltså de här som heter röda gårdsbyxor, det ser ut som sån här och blå gårdsbyxor och bruna gårdsbyxor. Ja. Jag vet inte vad de heter, men typ såna som alla springer runt i. Det är som typ vildmarksbyxor, typ fjällräven. Alltså jag hittar ingenting jag vill ha här. Alltså det är vissa grejer som är fina. Men det är sånt som ja, men jag vet aldrig när jag skulle använda det. Nej, precis. För jag gillar ju såna här vildmarksbyxor. Jag brukar ha såna på mig i verkligheten. Men vad ska jag göra med dem i spelet? Det är vad ska jag göra? Vad ska jag göra med dem i spelet? Hej, Born. Oj, vänta. Min... Varför heter han Born? För att han är Jason Born. Väldigt skumt.
Det ser ut som det ligger så här fiskfjället random på den här filten. Och på den här filten. Vi är ju ändå i fiskbyn liksom. Den äger inte jag behöver den. Jag tycker den är fin. Jag vet inte vad jag ska ha den till. Svalfilt. Blått. Och Rättas favoritfilt. Brunsvart diamantsalen. Den var ju lite fin ändå. Men varför är det så smetigt runt de vita plupparna? Röd proffsfilt. Gillar att du läser upp högt. Jag har inte en aning om vad du pratar om. Ja. Kalastrens. Kalastrens. Kalassadel. Åh. Brunsvart diamantsadel. Den har inte jag. Alltså jag är så bitter. För när den här sadeln kom till spelet så var det en engelsk sadel. Sen ändrade de den till en västersadel. Och bara nej, det hände aldrig. Och man bara va? Marlies filt var rätt snygg. Den har jag nog. Den måste jag. Jo, det har jag. Och den här som heter skymningsfilt borde passa till den som man köper i observatoriet som är typ svart och så är det lila typ på ärmarna. Ja. Och i kragen. Snygg. Men jag vet inte. Mi. Åh nej, jag är jättefattig. Jag har 199 shillings. Va? Ja, men jag köpte ett ponnylimne. Sluta döma mig. Herregud. Vänta, vi missade en butik. Va? Nej. Vad säljer han här då? Ja, men här! Kolla! Ja, men det är ju fiskegrejer. Det är också kläder. Kom hit. Ja, men jag vill inte. Du måste. Oj, vilka gula byxor. Åh, alltså de här stövlarna. Ta tillbaka min. Oj, de var väldigt shiny. Det ser ut som de är gjorda i plast. Nej, de ser ut som så här, du vet, så upplösbara möbler som var jättepopulärt ett tag. Vadå? Upplösbara typ soffor och fåtöljer. Det ser ut som sånt. Jag hade en sån med vann genom Coca-Cola eller något sånt. Som hade jag hade, tror jag. Jag vann en sån via Marabou tror jag. Jo. Och så, alltså, fast det var en fåtölj. Mest korkade trenden någonsin. Det var jätteopraktiskt. Det räckte ju med att man hade typ alltså vass dragkedja på dagen. Det bara, ja, jag vet. Dum grej, men det var så hett. Mm. När vi var unga. De har ju helt försvunnit nu. Av en anledning. Av en anledning, ja. Jag ska hjälpa till nästa butik här. Ja, jag med. Jag vill inte ha några fiskegrejer. Här för tröjor då. Hörrni, macka. Ingenting! Oj då, hallå? Hej, hej! I love horses. Nej, gud vad fint. Peace, love and... Men alltså, hallå! Min mås. Horsepower. Måsen, sitt! Ja, men han är på flaxa. Oh. Röd, svart eller... Ja, men här är ju tröjan. Men jag var inte säker på att jag ägde den. Har jag sålt den? Blå silvertröja. Snyggt. Jag hoppar här. Rödsvarta ridbyxor. De var jättesnygga. Det kan man göra en väldigt fin åt. Klassisk ridrock. Äger inte jag den? Jag behöver den. Och... Nej, rosa stalljacka. Diamanttrends. Alltså, jag är så bitter över att det som man får i ett uppdrag som är typ liknande är försvunnet för mig. Åh, det var de här jag var så jävla arg när det kom. Vadå? Den som heter köldsadel. Jag var så arg för de var helt... Alltså nu är det ju lite mer detaljer på den. Ja. Men alltså då var den... Den såg mycket smetigare ut. Och jag hatade den. Jag var så arg. Jag måste ha köpt den för... Ja. Det har du säkert. Ja. Nej men alltså den var helt... Nej, jag var jättearg. Ja, men det såg ut som någon så här billig sadel som hörde till typ... En barbehäst eller någonting. Åh, vad drygt. Jag var jättearg. Jag var ytterst upprörd över att den var ful. Det förstår jag. Det var inte så att jag var tvingad att köpa den. Men det var ju då, alltså, det kom liksom inte så mycket saker. Och det som kom inte var något jag tyckte om så blev jag upprörd. Jag blir fortfarande upprörd och sånt. Här ska jag shoppa. Ursäkta damen. Hallå, nej, jag. Nu står jag här. Hejsan. Typ ingenting jag ville ha. Åh. Röd stickad Vildale-tröja. Ingenting jag ville ha. Åh. Det var faktiskt söt. Alltså, hästis. Är den här att köpa? En hjälm. Åh, nej. Oj då. Den var ju stilig och den skulle nästan passa lite på hösten. Gud vad jag handlar, jag fågas. Vad är det du köpte? Jag köpte den här, kolla. Hade du inte den? Nej.
Och du kan matcha den med det vinröda sättet som finns i Jarlaheim. Det som är, ser ut som benskydd och så finns det ett litet kabrak till. Det brukar jag göra. Jag tror jag har det redan, men jag måste kolla. Får jag ta en snabbistit? Men fiski! Nej, just det, jag här. Jaha, okej. Är det fasing här eller? Nej, alltså det är ju väldigt mycket färger och så. Ja. Ska vi ta Dundal också när vi ändå håller på så har vi... Ja. Men gud, då kom den där. Vilket ljud! Jag försökte hicka tyst genom att inte öppna munnen. Jag hickade så lät det som att det kräktes. Groda. Ja. Det var inte så genomtänkt. Vilket spännande hoppinghäng det hade varit. Vad? Jaha. Du måste kolla, det finns fler butiker här. Jo, jag trodde du tänkte åka färja. Hur ska du åka färja till Dundal? Ja, men jag kollar... Men det här är ju bara... Ja, det är ju typ basgrejer som finns. Mm, ja, de fanns ju i alla färjelägen. Ja. Nu där var det grönsaker. Alltså, jag... Va? Nej, jag beställde en födelsedagspresent till Magnus. Mm. Och så fick jag inte någon sån leveransbekräftelse eller någonting. Alltså, jag fick en orderbekräftelse. Mm. Men jag fick... Ja, nej, men jag fick liksom inte att de hade skickat iväg det. Och sen så gick det typ en vecka och jag hörde ingenting. Och jag bara, alltså visst att det kan ta lång tid att skicka grejerna, men de hade liksom inte hört av sig om att de ens var skickade. Och så skrev jag och frågade, liksom nu får jag svar. Och det var typ 2 veckor sedan nu som jag köpte det. Och jag bara, det är skickat. Och jag bara, jo, alltså nu har jag ju fått det. Men, ja, men... inte den bästa kundservicen där kanske. Nej. Hallå, var ska du? Vart är transporten? Den är en liten båt. En minibåt. Ja, det är en liten båt. Det är en båt. Åh, vi kan titta på frisyrerna i Dundal också. Och vi måste titta där uppe vid vid tävlingarna. Vid Rangers tävlingen. Ja, där fanns det grejer också där. Yes. Fast jag har nog shoppat lite där redan. Busig, ska vi börja där eller? Ja, men det kan vi göra. Alltså jag hoppas... Dels så hoppas jag jättemycket på uppdrag på onsdag. Ja. På huvuduppdrag, för det känns som att det är dags. Har du sett det coola? Va? Nej. Utanför Väktarnas dal. Jag har visat alla det som jag har spelat med nu. Nej. Jag bara, ni måste titta, vi måste gå dit sen. Okej, ja. Det jag kommer att tänka på det innan vi pratar om nya grejerna till ödesryttarna. Nya utrustning. Kul! Vi måste titta där sen. Det är så häftigt. Alltså det är typ ingen stor grej och jag har så hypat upp det för alla. Jag bara, kolla! Ja, men det är ju så när man hittar den där grejen i Dinodalen. Man bara, ja! Man sket ju på sig. Då. Alltså de som inte spelar den, de måste ju bara, varför är det så dumma huvudet? Här var det tomt. Oj, här har jag nog också shoppat loss. Jag har bara handskar. Besvikelse! Jag har ingenting att shoppa här. Jag har byxor, men de vill jag inte ha. Jag har nog köpt dem då. Fast de var rätt billiga, men jag tror inte jag skulle välja dem liksom. Alltså jag vill ha mer ridbyxor. Ja, alltså kommer alltså, du inte att använda dem så är det ju onödigt, även om de är billiga. Oh, det var Chloe. Tillbaka till dem. Hej Chloe! Oj, nej men hallå. Nej men samtidigt som jag önskar huvuduppdrag jättemycket så vill jag typ samtidigt ha nya hästar. Ja, frågan är om vi ska vänta med min shoppingvideo tills det kanske har kommit. Mm. Men alltså grejen är att det finns några hästar i spelet nu för att alltså jag hade ju no chill ett tag med hästarna. För jag så här, jag hade ju fjordingen som jag inte ska levla och den ska ju fortfarande inte levla. Nej, du sparar den. Alltså. Ja, retrofjordingen. Det är nog rätt smart ändå. Jag ska ha den tills... jag vet inte. Jag ska spara den så länge jag kan. Men sen så köpte jag så här en överhäst och sen så kom det en Sonny. Och, alltså jag ville liksom ha allt. Och så köpte jag hur... Alltså jag... det var så många hästar. Nej, fiski! Nej, jag skojar bara. Där är den fina. Vi ska inte titta på det. Nej, det är en annan video. Rävar! Nej, kom igen! Djur är en annan video. Kom hit! Gulli! Va? Ja, fick man inte shoppa djur i shoppen? Åh, alltså titta hans lilla rumpa där han sitter. Jag går till frisören. Vänta, jag kommer.
Alltså Jesus, okej. Okay. Behandla dem som jag behandlar mina riktiga djur. De måste vara så trötta på mig när de gör något gulligt. Jag bara... Okej, frisören. Just det, det här sminket. Det här är ju värsta... Det ser ut som att man har blivit överkörd. Jag tänkte precis, det ser ut som däckspår. Det kan ju vara bra att ha. Åh, det här är dock där. Väldigt fint. Det med prickarna i pannan. Det ska jag ha. Vilket är förrådet. Men det andra vet jag inte. Alltså visst, det kan vara jättekomt att ha på typ något event eller något. Men jag tror inte det är något jag skulle använda alltså till vardags eller vad man ska säga. Men jag vill ha huvuduppdrag och jag vill ha nya frisyrer. Inte bara nya färger på redan befintliga frisyrer, utan nya frisyrer. Långa frisyrer. Med långt fina, hår. Vågiga. Alltså lockigt, riktigt lockigt. Alltså typ mitt hår, krulligt, fårhår. Ja, varför får man inte ha fårhår? Just det. Jäkla diskriminering här. Mm. Hårshaming. Just det. Kom, nu går vi ner och men... arg shoppar. Vänta, jag är fortfarande hos frisören. Oj, jag åkte jättelångt. Vart är du då? Nere vid det vita träd, typ. Uh-huh. Oj, varför hoppar jag av hästen för? Jag vet inte om jag har shoppat mycket här alls. Jag har ingen aning. Jag har handskar. Jag var i vild här. Jag hade bara byxor, handskar och stövlar. Och vad detaljerade de här var i linningen. Elegant ridjacka, den har jag inte. Men jag vet inte 17 om vart jag ska ha den. Den ska vi ha. Och de där stövlarna måste jag ju också ha. Nej, det ska jag inte ha. Så, nu är jag färdig. Jag rider bort hit och kollar. Oj, ajis. Åh nej, jag måste... Men benlinjerna var ju ganska fina. Mm. Men de måste jag, de passar ju den här outfiten också. Mm. Ja, men det är en sån där märklig färg att matcha, för det är inte riktigt brunt och det är inte riktigt orange. Och nu snurrar min häst igen. Alltså hästis. Åh nej. Varför gör du så här? Elegant det... rävsadel? Nej. Tävlingssadel. Men... Elegant rävsadel. Jo, finast räv. Nej, alltså, gud, det här passar ju bra. Alltså grejen att det här schabraket har jag ju typ. Men hallå. Alltså det finns ju redan ett sånt här schabrak som är utan, alltså det är det här som är lite annorlunda. Själva fästet eller vad man säger, stroppen. Jag vet inte vad det är tänkt att det ska vara. Men det syns ju inte, det sa den. Så när jag redan har ett vitt så är det jätteonödigt att köpa ett till som är typ likadant. Mm. Är det den med typ en padd under eller? Nej. Det är ett litet schabrak. Bara ett litet. Ett litet. Men det ska vi se. Alltså jag önskar att jag använde typ hårband och grejer och sånt lite oftare, men det gör jag inte. För att jag har ju typ alltid hjälm på mig så länge vi inte spelar in en video. Då har jag inte hårband. Aj, det här. Örhängena inte syns så bra. Alltså jag älskar de här. Och vala glasögon med silverbåge. Mm, de har jag. Alltså, de är så tantiga. De är så gulliga. De passar så bra om man är en tomtebor. Ja, verkligen. Mm. Inte här borta man kan köpa bär och ha i väskan. Ja. Men jag har nog köpt dem. Jag har inte dem, men jag ser ingen poäng med att ha dem. Jag blev så glad när de här fjädrarna kom. Jag tjatade hur länge som helst att jag vill ha fjädrar och sätta i vanan. Ja, de är men jättefina. De här var de fina, alla. De har inte jag. Alltså jag har inte den. Den där, den ska vi ha. Sådär, ja. Jag har varit helt vild här. Ja, verkligen. Jag har shoppat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 saker. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag köpte 11. Men vi håller oss rätt lika ändå. Ja. Det är finns inget mer. Jag tror inte det. Alltså jag tycker att även om Dundle kom för ganska länge sedan nu. Ja. Det är en butik här nere också, Fiskis. Så känns det liksom lite på något sätt ofärdigt. Nej, det var bara en så här matbutik. Åh nej. Det är typ Ica här nere. Ica nära. Ica nära. Jag lovar att det är skitdyrt att handla mat här i Danmark. Ja. Så att alla så här gör som jag när de
inte orkar umgås med folk eller ta mig någonstans. Ja. Ja. Jag bara, jag orkar inte kamma håret och ta på mig mina kläder och beställa så här hemkörning från ICA. Åh, men det är ju asnice. Mm-hmm. Vart ska vi åka? Jag vet inte, alltså jag tror att vi... Har vi tagit allt här, va? Ja, vart är du? I transporten och kolla på ställena. Så här, vi har inte varit i Dino. Har vi inte? Nej, det tror jag okay. inte. Nej, men då åker vi lite, men nu finns det ju... Oj! Go! Men vänta, jag slog min häst lite. Nej! Nej, alltså inte så. Jag ramlade med. Fått du slå hästar? Ja, men jag slog den inte. Det är inte okej. Okay. Vi ramlade bara ut för ett litet stup. Oh. När de tog bort kalterna så är det ju typ tråkigt, för nu är det bara ett ställe. Jo, men... Alltså, de nej, flyttade ju allt från kalterna till gallerian, men... Ja. Men här borta. Vi är den här snubben. Ja, men jag kommer. Åh, här var det ju mycket grejer som jag... Åh, vi måste gå och titta på den coola saken först. Men jag är redan vi i Dino. Avslutar videon. Ja, men, ja, men alltså innan vi avslutar videon. Mm. Mm. Hallå? Jag får inte se vad jag ska... Ja, här kunde man byta position. Ja, det... Nu ska vi se. Oj, vad mycket grejer jag hade som jag kunde köpa här. Ja, som här. Nu står... Alltså... Wow. Mm. En stolpe mitt. Alltså jag tycker det är så svårt att få in så här precis rätt ställe som man ser bra. Nu är det... Men man kan byta. Jo, jo, men det är saker i vägen för mig. Innan var det stolpe och det var ett kvastskaft. Och... Åh. Så, nu får det vara så där. Mössor. Alltså den här ridvästen. Den som heter blå vinterväst. Den tycker jag är jättesnygg. Men... Jag hade älskat den ifall det hade varit vita ärmar till istället för röda. Har inte jag de här svarta vinterridbyxor? De var ju lite snofsiga. Svarta vinterridbyxor? Jag behöver dem. Och de är tävlingsbara, det är fem nice. De ska vi ha. Och jag bara, vart tog alla mina starkrisvägen? Åh, vilken fin varför tröja! Varför har jag ingen plats i garderoben? Det här är varför. Blå stickad vintertröja, den var... Vad mysigt, den var lite neutral. Äger jag den? Jo, men den har jag använder den jättemycket. Passar jättebra till... Jag ska visa sen, jag visar dig sen. Yes! Åh, blå vintermössa. Alltså det känns lite så här... Ja visst, jag kan köpa vintergrejer, men jag använder den typ bara i Dinodalen. Modern vintermössa. Alltså jag hade älskat att ha en... Ser du den? Den som heter modern vintermössa, den är blå. Den är på översidan, tror jag. Tänk att ha den och sen en väst i samma stil, alltså med samma färg och samma material. Och så skulle det vara så här fluff vid halsen och vid ärmslutet. Ja. Och sen typ ett likadant schabrak. Ja, tack. Oh. Jaha. Ge mig. Har jag en sadel jag inte köpt där? Professor sadel. Den har jag. Den brukar jag använda mycket. Den var rätt fin faktiskt, men jag har inget som matchar till den. Och sen är det bara en matbutik här, va? Men ska vi åka? Vi får åka till Wolf Hall Inn. Som det numera heter. Ja, precis. Jag tänkte det bara. Värdshuset vid bron hette innan, va? På, transporten. Ja, precis. Fast heter Wolf Hall Inn. Undrar varför de bytte. Har vi shoppat här ens? Har vi det? Här har vi inte shoppat! Nej, helt till dig! Oh, här var det mycket saker. Alltså jag tycker det är så synd om när hon står här uppe alldeles ensam. Här är de bästa handskarna köpta. De som är utan fingrar. De använder jag ju typ jämt. Blårandig filt. Jag behöver den. Det kan ha varit den jag letade efter för ett tag sedan som jag sen kom fram till att jag hade, men i så fall har jag nu två. Oj, oj, oj. Alltså det här fruktsättet, alltså det är charmigt. Men jag tror inte jag skulle använda det. Men tröjan tror jag faktiskt att jag vill ha. Jag behöver den. Så. Alltså den gula tröjan. Sommarfrukttrends, det var ju lite roligt. Vilket är du klar? Jag vill visa dig det häftiga. Du är så ivrig! Ja, men det är amazing! Du kommer bli så glad. Och du får, Fiske, man får inte skrika i micken när vi spelar in. Okej.
Och man får inte göra sådana här opassande ljud som du gör när du ser kakor som du tycker ser goda ut på Ica. Okej, jag ska försöka, men jag kan inte hantera det. Okay. Åh, min mås är fri igen. Oj, det såg ut som jag kastade i marken. Du bara droppkickar måsen och bara... Kolla vad glad han är. Ja, han bara, äntligen är inte in. Vänta, vi måste ta en bild. Stopp! En svettig sade. Kom tillbaks! Jag kommer! Vi ska ta en bild här. Oj, det är ett flygplan med i bilden. Jag får redigera bort det sen. Och vilken biffig arm min häst har, tänkte jag säga. Jag insåg senare att det heter ben på hästar. Biffig arm. Okej, nu ska vi se det kommer. Kom, fiska. Kom. För jag brukar ju vara arkeologa lite för att kunna finansiera mitt shoppingberoende på Starstead. Nu för tiden så har jag faktiskt börjat shoppa för shillings då. Innan köpte jag ju bara för Starcoins. Sen insåg jag ju att jag kan ju spara lite Starcoin som jag köper för shillings. Ja. Men då har jag plockat extra intressanta grejer. För man får så mycket när man säljer grejer när man får, när man byter in. Ja. Och då har jag varit här arkeologat och då springer man ju runt och tittar lite ibland. Ja. Och sen så var jag här uppe. För att grejen är att jag är helt 100% säker på att det här är nytt. Alltså inte nytt nu, men alltså nytt. För att jag tog en bild här på julafton som jag la upp på Instagram. Och då var inte det här. It's amazing. Vad är det här? Är det typ en lägerplats? Den har inte jag sett. Det här är nytt. Och kolla sadan som hänger här borta. What the fuck? Så säger man inte fiske. Titta. What? Nej men. Wow. Amazing. Gud vad snygg. Det är ju en riktig sadel. Eller hur är det? Men jag tror att det kanske... Kolla, det påpekar Olivia när vi var här. Wow. Det är en sån här namnbricka där bak på den. På bakvalvet. Men den bilden som Starship väl upp på Linda, tror jag det var. Hon har ju den sadeln, bilden. Ja. Det är exakt likadant. Oh my god. Och kolla ryktväskan, vad snygg! Vi ska kolla på mig. Det här upptäckte Olivia också, så jag ska inte ta cred för det här. Kolla. What? Men? Hallå? Hej. Oh! Man kan ju... Möjligheter. Oj, hallå? Så. Men vi kanske ska avsluta den här videon eftersom vi har faktiskt hoppat färdigt och bara springer åt er dumheter nu. Ja. Jag ska hitta min häst igen. Kolla, här inne finns det ett litet hus där det är något. Man kan fastna där. Jag gjorde det. Jag kommer inte låta mig ta in det igen. Ja, men där bakom, här inne, bakom. Ja, det, där! Det jag sprang in där med min häst, med min Clydesdale. Och sen satt jag fast och kom inte ut så jag fick ringa hem. Alltså du måste titta på äpplena, de är jättefina. Ja, allt är så detaljerat. Ja. Okej, men kom hit, vi ska säga adjö. Adjö. Tack för att ni tittade och hej då. Adjö.